Ja, så det är upp till Chino att läsa The Emperor. Lägga märke till vad han har för tendenser. Mm. För att om han går till samma mix-ups för ofta så kan han blocka det och bestraffa det väldigt hårt. För att L4-Eater, det finns karaktärer som gör det L4-Eater gör fast bättre. Mm. Och som är mer safe. Mm. Så man kan bestraffa L4-Eater på det mesta. Så vi får hoppas att Chino lägger märke till The Emperor's tendenser så att vi kan få en härlig och fin jämn match. Ja, det är lite oroande när Chino uppenbarligen inte har så mycket L4-Eater matchup. För det är, alltså, det är fatalt just i den matchupen. För det, alltså, det är lätt att bli överväldigad liksom så här, om Fuerte liksom så här, är på en. Ja. Men nu det intressanta, vi får se vilken karaktär det är. Han går med Ken. Intressant. Det vill jag säga. Varför tror du han väljer Ken istället för sin go-to-film? Jag har ingen aning. Ja. Det jag vet var... hade han valt Fei Long så kunde han bestraffa varenda blockad splash. Eller det heter Tostada Press. Eller jag vet inte vad hans moves heter. Det är mat. Vad man sa. Annat. Åh, de är igång. Ja, Ken öppnar med fireballs. Det här är vad L4-Eater vill. Han vill få en knockdown. Och sen vill han tvinga Chino i massa 50-50 lägen. Den är slide och safe. Nice cast. Overhead, cross up to starta. Nice cast. Försökte läsa hopp. Nice shoot, okay. Show you can get off me. Karo throw. Båda tämligen lika i liv. Till toast. Bra throw take. Low. Cross up. Ja, och den börjar öppna starkt. Ja, han öppnar starkt. Men det jobbiga för L4-Eater är... Han har så svårt att få sin knockdown. Sen efter knockdown... Han är farlig på knockdown. Vem? Till och med jag har svårt att lyssna ut hans tendenser. Ja, bra, anti-air. Du får hita Buster. Till runstop faces. Nice. 1-0 till The Emperor. Dude, The Emperor ser jävligt stark ut. Alltså, jag brukar säga att han är min Bane. Jag tog hit honom, inte för att jag sett Batman, så jag tycker Batman är löjlig. Men jag tog hit honom, släppte loss honom, just go crazy, go ham. Och The Emperor går fullständigt hamburger. Focus, dude. run stops. Nej, dropped. Nice. Bra EX run för escape. Då ska Chino hålla med handet nu. Jag vill kapitalisera på det här. Bra backdash. Känns som att han har en tendens att gå. Det Chino måste göra är att han måste pressa L4-Eater. Man kan inte bara låta honom vara. Nej. Låter man L4-Eater vara så kommer han ha en chans att få sin knockdown. Men om man är på L4-Eater. Då måste han bränna sina mätare för att ta sig ut med runs. Nice! Dåliga med L4-Eater, han har väldigt, väldigt lite liv. Han dör väldigt fort. Ja, nej, absolut. Alltså, det gäller att stänga ner L4-Eater. Jag tror jag. Nice! Det är bra. Det är bra. Det är inte gratis, säger Kino. Nope. Ja, öppna med EX-satser. Nu får han gissa igen. Show you can say ingen tortilla. Men det känns som Kino läser honom rätt bra i den här matchen. Ja, absolut. Det känns som han har ganska en poäng.
Ja, sköt en åtta med. Tortilla. Det går inte att kommentera det här. Det är skrämmande alltså. Det är liksom man står inför det. Men vad händer? Och The Emperor har tagit sig till Grand Finals. Ja, han tog det tämligen övertygande. Mm. Och om jag inte misstar mig så kan det bli så igen. Men nu tror jag att Chino tar Ken igen. Men jag tror inte han vill ta Fei Long mot en Guile. Alright. Ja, nej, det är liksom... Alltså, Ken kan ju spela lite så här Fireball-krig med Guile och sådär. Ja. Vi får se helt enkelt. Mm, vi får se vad Chino gör. Mm. Ja, nej, alltså han har väl en tendens att onekligen välja den karaktären. Mm. Då, om jag inte missminner mig så konstaterar han att han ganska hårt hade lagt ner Ken. Han lagt ner Ken helt? Eller ja, i och för sig, han plockade upp honom igen i Göteborg, om jag inte missminner mig. Så jag vet inte, det blir lite oklart. Okej, det här är buttonchecks. Jag blev lite såhär, vänta nu, ha? Nej, buttonchecks. Kommer... The Lulu har en secondary. Vega! Please. Men vad tror du? Vem tror du ser stark ut nu mellan Chino och Lubu? Jag vet, mellan Chino och Lubu? Mm. Med tanke på att vi fick inte se det bästa från Chino, med tanke på att han mötte en L4-äter och han hade inte läst honom på två matcher. Mm. Men Lubu såg stark ut när han kom från ta sig till Losers Final. Mm. Mm. Jag vet inte, Chino är just nu med tanke på... Vi kan inte räkna den förra matchen som en riktig match. I'm sorry. Det är alldeles för random. Det är för random för mig. Men han gick Fei Long. Oh ja. Varför? Det vet jag inte. Nej, alltså Fei Long är en bra karaktär. Ja. Bättre än Ken. Så jag menar, liksom, känner han sig mer alltså, säker med Fei Long? Liksom, go for it. Chicken wing. Han ligger på. Så den här matchen kommer vara booms och faces. Bra bestraffning. Oh, nice. Mm. Stabilt spelat av Lulu. Ja, det är stabilt spelat. Det är, ja, alltså, jag tycker om Lulu just nu. Alltså, han ser ut att vara roligt ut. Chino verkar ha svårt att ta sig in på Guile, vilket man brukar oftast ha. Nice kick. Men Guile är fortfarande kvar i hörnet. Mm. Och Lubu tar första matchen. Jag vet inte. Chino spelar inte sitt spel just nu. Jag vet inte vad det beror på. Nej. Mm? Alltså den Chino jag har sett. Ja. Ja, alltså Ken finns uppenbarligen inte på kartan just nu, gäller den här matchen för. Bra jumping medium punch för att slå ut crouch fears. Men när han har honom i hörnet... Ja, nice jump. Ja. Okej, nu ser det illa. Bra chicken wing. Alltså nu har Chino vinden i ryggen, nu gör det bra att kapitalisera. Han har tryckt in honom i hörnet. Bara sådär är vi på andra sidan. För Fei Long. Dude. Ja. Oh my god! Lube! Åh, Chino var bara chip bort. Det var starkt jobbat av Lube. Kyligt. Lube snodde den där ronden. Ja, rakt från under Chinos näsa. Men nu spelar Chino som han ska. Tryckt in Guile i hörnet, pokat honom. Ja, bra nice uppercut. Bra bestraffning. Oh, nej, miss. Bra panik från Lube. Men han droppar. Ja. Oh. Nice. Det kunde ha varit EX. The flash kick. Mm.
Det är nerver som spelar in, jag tror. Ja. Oh, nice. Broad chicken wing. Nu kommer Lugo ha det jobbigt för att han är i hörnet. Det, alltså, det känns lite grann som att Kina har aktiverat lite grann och jobbat bra mycket hårdare på att få in Lugo i hörnet. Ja, men nu har Gail hela banan i ryggen. Kommer det en chicken wing till? Jag tror. Ja, no, nej. Ja, gick. Och det är 1-1. Och han får coaching av lite av Poppy. Top tier coaching. Mm. Nice. Ska vi se vad Lubu gör? Det är han tar sig en funderare. Ja, han lät Chino gå ta sig in alldeles för lätt. Ja. Ja, men, han alltså, borde varit med på några av de där chicken wings. Ja, absolut. Jo, nej men gud, det så aldrig låt till Chino som liksom var jävligt on point när han gick chicken och ta sig igenom fireball. Så. Ja, men nu ser det stabilt ut och skyla alltså. Men det kan svänga så fort. Ja, ja. Fei Long kommer in. Bra, bra hanter. Ja, nice! Chino bara springer in i saker. Han måste ta det lugnt. Se vad Lubu gör. Och sen... agera därefter. Springer man in i Gael, då dör man. Bra empty jump. Bra focus. Nu håll honom här i hörnet. Oh, bra, tillbaks in i hörnet med dig. Oh, bra jump där. Fel om ligger på. Nej! Lubu satsade allt på flashkicken. Och det fick han äta upp? Ja. Med råge. Båda sitter på matchboll nu om inte ni sa mig. Japp. Bra chicken wing för att ta sig in. Ja, han har hjärnet. Ah, bra hanter. Ingen... Han kunde bara straffa det hårdare. Ja, oh, ja. Jag vet inte från Desert Rangers, Chino kan poka guy. Oh, Chino, ja. Han kan till och med poka honom med Wreckers. Gud, han tar ett skick. Fokus igenom. Det här är Chinos chans, han måste make a count. What? Det var så smart. Och Chino tar det. Gud. Bra reset. Ah, det där var vackert. Yes. Ruggigt fint. Det där var sjukt bra reset. Och nu Chino har kämpat sig till Grand Final. Där han kommer få en run back mot The Emperor. Mm. Och det kommer bli sjukt spännande. Men allt det efter... E-sport SM presenteras av Telia, Nöjesbladet, Junkyard, SteelSeries och Komplett.se. Välkomna tillbaka, det är Grand Final på G, det är Super Street Fighter 4 Arcade Edition version 2012, världens roligaste titel att säga, därför ser jag onödigt många gånger. Och det är The Emperor som ska möta Chino i Grand Final, det här är sista chansen att ta sig till den stora finalen. Chansen att ha en chans att bli svensk mästare i detta fantastiska spel. Nu är det Skatan, men är Skatan fortfarande mästare om bara några timmar? Det ska vi få svar på imorgon, men först ska vi snacka med de som faktiskt är Grand Final. Välkomna! Hej! Tack, hej. The Emperor, aka Boris. Mm. Hur är det läget med dig då? Ja, det är bra. Själv då? Ja, det är strålande. Du, vilka matcher? Du har ju bara bubblat in. Du har ju inte sett under säsongen och nu kommer du hit och storspelar. Berätta, vad tänker du om den här kommande matchen? Jag vet inte. Du kommer hålla upp Mikael lite. Jag är väldigt hypad. Så. Ja? Hoppas jag kommer vidare. Tack vare Silas. Ja, jag hörde det. Jag skulle inte komma. Att han släpar hit. Ja. Vänta bara.
det är många bra, om du vinner idag, det är många bra spelare som redan är klara. Hur ser du på dina chanser i sådana fall där? Jag vet inte, vi får se. Ja. Jag kör ju El Fuerte som är en mix-up gubbe så ja. om det går bra om jag har bra momentum så ja. Visst, då kan jag vinna. Ja, han är ju väldigt, du var ju väldigt snabb, väldigt attackfokuserad. Mm. Är det riktigt? Och vad är det? Det beror på. Jag märkte det fungerade ganska bra på Kino så. Mm. Så därför var jag väldigt offensiv, attackfull. Mm. Men det finns vissa som kan typ hantera lite, alltså den mix-upen lite bättre så då får man vara defensiv. Ja. Allt beror på spelarna. Ja. Jag måste anpassa mig till dem. Kino? Ja. AK Johnny, du har varit i två finaler redan. I Stockholm och Göteborg. Nu är det sista chansen för dig. Sånt händer. Vad tänker du nu inför den här matchen? Ja, jag måste vinna, men Boris är jätteduktig spelare. Och jag försökte han, jag vet inte. Det är sån, det är inte ens riktig karaktär. För ni möttes ju innan och då gick det ju sådär. Hur ska du gå nu liksom? Vad måste du göra annorlunda utan att spoila för mycket? Jag får köra mer offensivt. Och jag får använda med Kens mixar som du fick använda. Men Boris körde sitt game så jag fick inte använda. Men du, vad skulle det betyda då att vinna då? Väldigt mycket faktiskt. Ja. Mer än för Boris tror du? Han kom ju bara hit för att Silas släppa hit honom. Nej, jag vet inte det riktigt. Nej. För det är ändå sjukt många bra spelare som också väntar i finalen. Men är det inte bara ett kvitto att få vara en av Sveriges 8 bästa och vinna idag? Ja, jag önskar att min mentor, Poppy. Ja. Jag hoppas han tar hela Grand Finals, SM, lalala. Ja. Jag tar verkligen hem allt. Ja. Det får vi se. Det kommer vi snacka mer om ikväll i SM-soffan. Då snackar vi om alla som är med i finalerna. Men det är senare ikväll. Start klockan 8. The Emperor, du är här. Du är liksom redo för den här fighten. Mm. Vad skulle det betyda för dig att bli svensk mästare? E-sportare som kanske inte har varit på toppen på din agenda så länge. Alltså, ja. Skulle det bli, det betyder ganska stort för. Egentligen, jag är typ en teckenspelare. Men eftersom om jag vinner Street Fighter så blir jag positiv. Ja. Då blir jag både tecken och Street Fighter. Ja, och typ så du har dubbeltitel? Ja, då vill jag kan dubbeltitel så jag ska försöka satsa på titeln. När mötte du senast gatan? Ja, det var länge sedan. Ja. Så, men då vann jag. då mötte jag honom typ, jag tror för tredje platsen. Ja. Det var någon turnering, jag tror i DreamHack också. Det var typ 2 år sedan kanske? 2 år sedan, eller? Ja, typ 2 år sedan. Ja. Och sen, ja, då kommer jag 2 år då. Men 2 år sedan, det är lång tid. Ja, det är det. Vi får se om det går bra ändå. Silas och Magnus, ni kollar på de matcherna. Vad tänker ni liksom, vad att ni måste få veta för några fakta innan det här drar igång? Jag tänker, Johnny, vi säger att du kvalar. Då kommer du hugga Simon i ryggen med tanke på 25 000 kronor är väldigt mycket pengar. Du kan gå på väldigt mycket K-pop-konserter med det. Vill du verkligen att man tar hem det då? Simon har lärt mig allt. Jag kan inte vinna över honom. Oavsett hur mycket jag försöker. Han är för bra. Han har så mycket försprång, eller? Ja. Mm. Jag var jämlik innan, men nu han har blivit mycket bättre. Mm. Europeisk nivå, verkligen. K-pop idag, eller? Nej, K-pop idag. Vad tänker du, Magnus? Ja, nej, jag vet inte. Jag hoppas ju att Johnny är lite mer varm i kläderna. För det kändes som att du var ändå på väg där mot slutet. Så längre det gick, desto bättre går det. Så jag vet inte. Dålig patient. Okej, hörni. Vi ska inte ställa 1000 frågor till er. Utan vi ska säga lycka till i den här finalen. Mm. En av er kommer ju att gå till den stora finalen imorgon. Och möta Sveriges bästa Street Fighters. Mm. Spännande, va? Ja. Spännande. Låter roligt. Lycka till i finalen. Och ni ska få gå mot er dator och era stickor. Kör du sticka? Nej, pad. Pad? Pad Warrior. Sticka. Ja, uppfattat. Kör på bara. Yes. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, hörni. Mm. Det närmar sig sista kvalet. Sista chansen. Är du med, Silas? Jag är med. Sista chansen. Sista kvalet, sista chansen. Och The Emperor glider in på något slags Street Fighter bananskal. Delvis tack vare dig som kastar ut bananskalet att glida in här på DreamHack Jönköping. Yep, that's what I do. Finns det en chans för Chino i den här matchen? Ja, det finns det. Ja. Med tanke på The Emperors karaktär, om man ser på tierlistan hur karaktärer är rankade. Hans karaktär är väldigt, väldigt lågt rankad, så det är en dålig karaktär. Ja. Alla karaktärer Chino spelar är bättre än El Fuerte. Så kan han ta 6 matcher? Ja. Kommer han? Det vet vi inte. Vi får se. Vad måste han göra då? Vad måste han göra för att vinna? Det som hände när de körde i Winners Final, det var att han aldrig spelade. Boris attackerade honom. Han hann inte läsa The Emperor's tendenser.
Och det han måste göra är att han måste sätta press på El Fuerte. El Fuerte har en dåligt försvar. Ja. El Fuerte har svårt att ta sig ur mix-ups. Det enda han har är EX run. EX run to splash. Mm. Så det han kan göra är bara ställa sig där. Han kommer göra EX run splash. Splash ligger minus whatever. Ja. Bestraffa det. Ja. Men alltid sätt press. Låt inte The Emperor diktera hur det ska se ut. För att om det då måste man spela The Emperor-spel. Hur ska han lyckas med det här? Hur ska Shino lyckas med det? Men alltså jag tror att han är full kapabel till att göra det, för att alltså det känns som att han började lista ut lite grann Emperors tendenser. Jag tror att det i kombination med att han nu kanske kan gå in lite hårdare, tror jag liksom är ett recept för att han kan lyckas. Men han har tillräckligt mycket pepp då? Han vet ju att om man vinner idag så kan han ju ändå inte vinna imorgon. Jag gillar inte inställningen. Nej. Eller hur? Mm. Alltså jag skulle vilja se han gå in lite hungrigare. För jag tror att det känns som att han går in lite halvbesegrad redan. Ja. Jag är inte kompis med det. Och inställningen gör ju skitmycket. Ja, eller hur? Absolut. Har man bestämt sig innan? Det får han borde ha gått in med inställningen. Jag kommer vinna mot The Emperor. Och sen, jag kommer slakta min mästare. Ja. Eller min mentor. Det skulle vara en väldigt bra story. Ja. Han blir Brutus. Ja, eleven som krossar sin mentor. Ja. Det är så han måste tänka. Han kan inte tänka att han har lärt mig allt och han kommer kanske vinna. No. Vi ska få se hur det går helt enkelt. För nu ska vi kolla på Grand Final. Det står mellan The Emperor, det står mellan Chino. Vem ska vinna? Det är sista chansen att kunna greppa den där pokalen som är någonstans långt bort för att bli svensk mästare. Och nypa den av skatan dessutom. Det är Super Street Fighter 4 Arcade Edition. Det är med Silas, det är med Magnus, det är Galen Hype. Vi är på DreamHack Jönköping sommar. Vi är Aftonbladet. Och så här är det. Och det kommer säkerligen bli ännu värre. För nu är det dags för Grand Final. Yes. Jag är taggad. Mm. Jag vet inte varför, men jag vill alltid se resets. Jag älskar resets. Vem älskar inte resets? Snälla någon. Vi fick en bra reset i matchen innan redan. Nej, personen som kommer från Winners Finals hatar säkert resets. Men... ja, nej, onekligen. De har väl kanske inte helt kompis med det. Ja, nej. Ingen killen reset. Ja, han tar fel om. Så jag kommer kunna bestraffa The Emperor's El Fuerte's tostada presses. Det är när han kommer och trycker ner. Han slänger hela sig på dyren. Exakt. Ja, han kan bestraffa det bättre. Mm-hmm. Det kan visa integralt i den här matchen. Liksom, alltså bara han läser några gånger och sådär så får han den i ryggen. Men det Chino måste tänka på är inte vara vårdslös med sina chicken wings för att han har ultra 1. Och det börjar. Ja, John, är du igång? Bra backdash. Jag vet inte. Kina öppnar bra med han i hörnet alltså. Det känns som han kan pressa L för att det är bättre med Fei Long. Ja, men eller hur? Mm. För Fei Longs record pressure är inte så bra. Men just nu är han in a world of trouble of overhead. Och tostada presses och låga. De guacamoles och maträtter flyger omkring. Ja, där är ett tag så Kino tillbaks argare än någonsin och tog hem den där första ronden alltså. Men det jag märkt är, The Emperor inleder alltid sina ronder med run slide. Det man ska tänka på, run slide är inte safe. Vanliga slide är safe. Det är någonting Chino borde lägga märke till. Ja, bra. Chino ligger på. Nu öppnar han. Helt verkligen. Oh, nice! Denied. Bra neutral jump. Bra neutral. Slut. Jag vet inte, det känns som Boris måste tagga ner. Jag känner honom på väg. Det känns som The Emperor måste tagga ner. För att... Tortilla... Det går så bra i den här matchen just nu. Folk är arga på varandra, kan man onekligen konstatera. Oh, bra räckas. Oh, dude, nice. Oh, där fick han honom. Nice. Åh,
Och han måste blocka den här mixupen, annars är han död. 1-0 till The Emperor. Men däremot, Chino spelade mycket, mycket bättre. Jo. Han tvingade Boris att tagga ner och inte vara alldeles för offensiv. Alltså det går hela tiden bättre för Chino. Bättre och bättre och bättre, lite. Frågan är bara, liksom, kommer han kunna ladda ner The Emperor snabbt nog för att kunna vända det här? Som Chino sa, det här är ingen karaktär. Jag vet inte vad det här är. Någonting. Just... När jag ser det, när Emperor går nuts, så tänker jag, just make it stop. Okej, nu, just make it stop. Och bra backdash. Men han måste gissa igen. Och Wreckers bestraffar det. Wow, han går bara in alltså. Och nu kan... Overhead missile. Rätta mig om jag har fel nu, men sitter The Emperor på matchbollen, tror jag? Nej, det är han. 1-0. 1-0? Ja. Shit, det går så snabbt, det är svårt. Nej, jag vill. Bra back där. Nice, fan. Wreckers. Bra punish. Bra pin punish. Däremot, när Chino pressar The Emperor, så ser vi L4s svagheter som karaktär. Och han gjorde den där run som... Jag vet inte vad den heter. Men det är ett move han måste ladda upp. Mm-hmm. Så han hade laddat det ett bra tag. Han hade planerat den där. Ja. Och det är 2-0 till The Emperor. Kommer han gå Ken? Jag vet inte. Ja, okej. Okay. Alltså det känns som att hans Poirette var ändå starkare mot... Nej, hans Fei Long var starkare mot Poiretten. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte vad som går igenom Chinos huvud just nu. Det är mest roligt en massa frustration över Poirette. Det är otroligt svårt för mig att kommentera här. Just make it stop. Poirette är en intens karaktär. Och han bara ligger på alltså. Let's go. 100% action. Hadouken. The Emperor landar på det. Upcoming fireballs. Det Chino måste göra är döda The Emperor's momentum. Bra. Ligg på honom, yes. Ligg på honom, yes. Nice. Ligg på honom, yes. Det här ser så jävla bra ut. Åh, dude! Det har ingenting han kan göra åt det. Bara ligga på honom. Det där var ju vackert. Det karaktärsbytet var kanske vad som krävdes. Bra focus backdash. Nice. Ja. Men nu kommer det bli jobbigt. Nu är det för lite stort. Eller inte. Ja. Rugget. Oh, Chino tar sin första match mot The Emperor. Rugget bra spelat av Chino. Aha. Han stängde ner L4-3. But done. Alltså, nu måste The Emperor lista ut ett sätt hur han ska få ner Chino för att sätta igång sin momentum. Kast, det är öppningen han vill ha. Till ingenting. Kunde kanske ha kapitaliserat lite hårdare på den där knockdown. Han var rädd för uppercut. Ja, där kom den här. Alltså, det känns som att Emperor har backat undan lite grann. Run stops. Ja, nice. Till hard knockdown. Oh, nej, svep bestraffade där. Det är inte liv just nu. The Emperor sitter på matchboll. Bigger matter. Blocker.
Nice fokus. Oh, nice kick fireball. Bra uppercut. Ja, han hade den i hörnet. Det var ju hans chans. Och så sitter han på light piece. Han är i bordet. Ah, alltså. Han trycker på, han trycker på. Oh. Han gör wake up. Oh, oh, oh. Det kan det bli spännande. Chino kämpar, Chino kämpar. Han går inte ner utan en fight. Ja, det är inte över än alltså. Nej. Oh. Oh, nu sitter Chino i hörnet. Han måste jobba titta på. Kunde uppercut. Run stops. Åh, han droppar det. Nu, Chinos chans att ligga på. Chino ligger på. Nej! Han kastar honom ur hans kast. Bra jumpet. Dantler letar efter en öppning. Chino måste vara Chino en point. Chino håller honom på. Ta stanna fest. Dude. Låg. Nej! Ta sig ut. Nej, där kan vara döden. Där kan vara döden. Där kan vara döden. Overhead. Fail. Vad händer nu? Han måste vara så jävla on point just nu. Oh my god. The Emperor backer! The Emperor backer! The Emperor spelar försvarsspel nu. Ja, han kan ta sin tid. Genom en fallen slide! Och The Emperor tar sista kvalplatsen! Bane tar sista kvalplatsen! Och vi kommer se mer av The Emperor och de andra finalister imorgon! Alltså, ruggigt bra spelat. Vad tyckte du om det där tärningsspelet? Sinnessjuk skulle jag säga. Vilket det var ändå tycker jag som att Chino hade en chans där ett tag, var det så? Alltså det gick hela tiden bättre och bättre för honom tycker jag. Ja. Det såg ut som att han hade saker och ting så här, listat ut där mot slutet. Han lyckades inte ladda ner Emperor snabbt nog alltså. Nej. Det tog för lång tid. Och Emperor kunde köra sitt game liksom ut genom hela. Han tog ändå en match där liksom. Ja, han var nära på att göra det till 2-2 men han trodde att The Emperor skulle springa mot honom och chansade på en uppercut. Och det ledde till hans död. Vad är det som avgjorde det momentet liksom? Ja, vi ska säga välkommen in till vinnaren här av kval 8 in i studion. Det är Boris AKA The Emperor. Välkommen. Tack. Hur känns det här? Det känns bra nu. Micken är... Det känns bra. Berätta om matcherna. Vad hände? Ja, nej, vänta. Jag tror han började downloada mig lite. Ja. Till slut jag blev tvungen att börja köra lite annorlunda stil. Men det var jävligt jobbigt alltså. Ja, var det orolig någon gång? Ja. Alltså det kändes som att han började läsa av mig. Ja. Så jag fick typ ändra min stil ännu mer. Typ. Jag tror jag körde mer defensiv lite mer. Ja. Sen gick det bra. Men hur är det när du känner att någon börjar läsa av dig liksom? Ja, men det är då det börjar bli så här pirrigt. För då måste man komma på någon system själv för att kontra det. Ja. Alltså, ja. Vad blev lösningen här då? Ja, det var typ att ta det lite mer lugnt. Få han att göra lite misstag. Alltså, han började hoppa till slut väldigt mycket. Eller började checka mycket knappar. Så jag fick typ vänta tills han missade mycket. Och sen kontra det. Det här betyder ju att du är en av Sveriges 8 bästa Street Fighter-spelare. Mm. Du är också att du har en finalplats. Mm. Och chans att komma hem 25 lakan om du kommer äta. Mm. Hur är det? Ja, det låter bra. Ja? Det låter väldigt skitbra. Så om jag vinner också... Det blir så väldigt tack vare stilet så. Det blir så roligt. Ja. Kommer du vara tvungen att kanske bjuda på en middag eller något ikväll då? Jag kommer bjuda stilet då. Ja. Inga problem. Men det är awesome alltid ju. Men imorgon då? Du lirar 11-1. Mm. Kommer du behöver inte säga vad, men kommer du bjuda på några överraskningar imorgon? Vad menar du? Ja, men att du kommer med något card up your sleeve liksom. Jo, det är alltid. Ja. Jag måste hitta nu. Jag kommer alltid några så här hidden tools. Typ. Men ikväll då, hur kommer du då? Kommer du sätta fram ett Xbox och nöta på eller är du säker i din egen form? Nej, det är bättre. Jag måste träna. Ja. Mm, kom igång igen. Mm. Så att jag inte gör misstag och så vidare. Nu är klockan 10:05. Hur länge kommer träningen pågå under natten? Alltså, jag har inte Xbox med mig, men jag kommer träna typ tills de tillåter. Du är ju på DreamHack, de stänger aldrig. Ja, då så. Då kommer jag träna väldigt mycket då. Hela natten. Silas och Magnus, vad säger ni? Ja, nej, alltså det var ruggigt bra jobbat alltså. Tack. Det är stabil El Fuerte. Mm. Det alltså du spelar honom som man ska spela. Liksom där vilt, crazy, gå loss verkligen. Och du var ju ett spektakel att se. Ja, tack. Silas, du som ändå har släpat med dig dagens kvalvinnare. Är du stolt? Ja, jag är väldigt... Så du har stoltat lite? Ja.
Jag började tappa förtroende när vi spelade lite casual. Så jag sa, shit, han är inte så bra som, han, jag, som jag trodde han var. Men... Jag bombade dig. Vi har inte koll på the results. Men han stepped up hans game. Så det jag tänker på nu, alla kör jobbiga karaktärer för dig. Kommer du göra en character switch? Vi får se. Alltså, helst inte, men vi får se. Om jag verkligen känner att jag inte har någon chans, då kommer jag göra det. Mm. Till vilken karaktär då? Oni. Inte Yang i alla fall. Nej, inte din Yang. Hur illa ska det gå för att du byter karaktär? Att jag känner att jag har ingen lösning alls. Typ, jag blir bara nedbombad och jag känner att jag har ingen chans. Då kommer jag tvungen att gå på... Men det var ingenting du behövde göra med matchen mot Silas tidigare? Nej. Vad? Det får avrunda den här sändningen. Stort grattis. Vi kanske ses imorgon och jag önskar dig all lycka i finalspelet. Tack också till er. Briljant i vanlig ordning. Vi syns senare ikväll. Och vart då tänker ni? Vi syns i SM-soffan. Då snackar vi igenom alla spel och den stora finalen som går av stapeln imorgon. Super Street Fighter 4 Arcade Edition version 2012. Sista finalist är klar och det blir The Emperor alltså. Snart är det dags för FIFA och även där ska vi få jakt på den sista finalisten. Vi sänder från Jönköping, DreamHack, och det här är eSport SM säsong 2.